Alla i den här världen kan inte låta bli att synda med köttet. Människor syndar kontinuerligt med sitt kött och dör av sin livslånga synd. Eftersom vi lever i vårt kött med alla våra svagheter kan vi inte låta bli att synda. Jesus tvättade bort alla världens synder med sitt dop. Han har inte bara tvättat våra huvuden och kroppar, utan även våra fötter. Det vill säga alla våra framtida synder. Detta är evangeliet om att bli född på nytt av dopet av Jesus. Efter att Jesus döptes vittnade Johannes döparen: se, Guds lam som tar bort världens synd. Vi borde tro att alla världens synder tvättades bort genom att föras över till Jesus under hans dop. När vi lever i denna syndiga värld kan vi inte låta bli att synda. Det är ett uppenbart faktum. När helst våra svagheter måste vi påminna oss själva om att Jesus tvättade bort alla våra synder och alla världens synder genom evangeliet om förlåtelse och betalade för dem med sitt blod. Vi bör tacka honom från djupet av våra hjärtan. Låt oss med tro bekänna att Jesus är vår frälsare och Gud. Prisa Herren.